Jag skriver upp. Go, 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 go.
Det var inte jättesvårt.
nästa tjej, svart nästa. Jobba, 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 jobba. Kom igen!
בנות. Pull up.
Ja!
Thank you.
goda smörgåsen har jag fått på framgången. Nu kan inte vara så. Defense! Defense! Defense!
Jag frågar. Yeah.
14.48. Vad är det? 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 Vad är det?
A-laget har fått numera. Yeah.